I Sverige slängs ungefär 995 000 ton matavfall varje år. Den näring och energi som finns i matavfallet går att nyttja som en ren resurs. Därför har riksdagen antagit ett nationellt miljömål som fastslår att 50% av allt matavfall från hushåll, storkök och restauranger ska återvinnas senast år 2018. Dagens hantering av matavfall sker oftast manuellt och innebär tunga lyft och påfrestande arbetsuppgifter. Risken för luktspridning och skadedjur är hög och kostnaden för sophämtning kan dra iväg. Med Disperator matavfallssystem får du många fördelar. En automatiserad källsortering maler ner ditt matavfall och transporterar bort det i samma stund som det uppstår i köket. Av bara farten bidrar du till att producera biogas för ett hållbart samhälle. En personbil kan köra 2 kilometer på en enda påse matavfall. Disperator matavfallssystem förbättrar också ergonomin eftersom den reducerar lyften och minskar städarbetet för personalen som får tid över till annat. Det innebär lönsammare ekonomi, effektivare arbetsplats och ökad produktivitet. Låt Disperator skräddarsy en optimal lösning som passar just din verksamhet.